Ja, jag väntar in lite grann bara. Se om det kommer några. Vänta bara någon minut. Eller så. Man får gärna säga hej när man har kommit. Får också testa om jag kan se kommentarer, för sist när Marlene gjorde sin live så kunde hon inte se dem. Så det återstår att se. Jane svarar. Hej Jane, hej! Kul, ja, jag kan se era kommentarer. Nej, men jag tror att jag kör igång, för den här liven kommer sparas. Så har man inte haft möjlighet att titta nu samtidigt som jag gör, så kan man göra det i efterhand. Så att den, förhoppningsvis, om vi inte fepplar bort den, så kommer jag spara den här sen. Ja, jag har ju då fått den stora äran att göra lite shellac nail art tillsammans med er. Ja, jag visste faktiskt inte riktigt vad jag skulle göra, för man har ju fått en hel del frågor ibland. Så jag tänkte att jag ska göra en shellac-design som har många designer i sig, så att man får flera olika designtricks i en och samma design. Så att man behöver inte göra exakt som jag gör nu, utan man kan ta olika delar i den och göra på sitt eget vis. Jag har varit redo i en timme. Haha, Jane. Oj, har du inget för dig på kvällarna? Tänkte jag säga. Det här är vad jag tänkte göra. Nu vet inte jag hur suddigt den här är. Jag vet inte om man kan se. Och då kanske man funderar på vad det här är för shellackfärg. Lite senapsgul, kan man säga. Och det finns ju inte någon riktigt gulgul kvar i sortimentet. Det finns den här som heter Jelly, som är lite pastellfärg. Jag tror den heter Jelly om inte jag säger fel nu. Som är lite pastellfärgig. Däremot så fanns det ju tidigare två stycken olika gula. En som heter Banana Clips och en som heter Bicycle Yellow. Så att ni som eventuellt har kvar de här kan ju göra exakt denna designen. Annars så är detta nu en design där jag kommer visa hur man kan jobba med olika layerings. Hej Jessica! Ja, och jag kommer jobba lite med det här. Detta ska jag nu ställa undan, för nu blir det ju väldigt stökigt att ha detta här. Så. Vi ska också jobba lite med stämpling såklart. Och då har jag valt den här Yours Love C&D. Den här som man fick i, när de firade 40 år. Vi ska jobba lite med folie. Och då har jag valt de från Nail Diva. En silverfolie, en guldfolie och en svartfolie. Och jag ska berätta vad jag ska göra med dem också såklart. Allting kommer i sinom tid. Oj. Layering kom jag ihåg att man, när jag började med shellack som var ungefär 2013, så pratade man ganska mycket om layering. Man fick med någon liten broschyr med hur man kunde göra. Jag ska se om jag kan zooma lite här med så man får bättre syn. Någon broschyr med hur man kunde göra olika layerings. Men det har liksom försvunnit under alla år som jag har jobbat. Men jag tyckte ändå att layering var en väldigt rolig grej, för det gav ju oss, ja, även om det finns hur mycket shellackfärger som helst, och är man gammal i gamet så har man ju många gamla färger kvar också, för att de blir ju liksom aldrig dåliga i princip. Men så saknar jag det lite, så att, och jag har inte alltid den tid jag vill ha att göra det. Så då tänkte jag visa den här senapsgula-aktiga som jag hade i bakgrunden. Jag ska lägga in dem.
Och det gör vi då tillsammans med Gypsy. Jag hoppas inte det är för suddigt. Ett lager väljer jag att använda nu. På den som är med guldfolie är det 2 lager Gypsy och 1 lager Banana Clips. Och på denna som är silverfolie på är det 1 lager Gypsy och 1 lager Banana Clips. Och man kan se, nu kanske man inte ser det på filmen, men man kan se att denna är ju lite mörkare. För att då blir det ju en mörkare bakgrund eftersom Gypsy ligger 2 gånger. Men jag börjar i alla fall med 1 lager Gypsy. Jag ska säga att jag är egentligen jätte blind, så att nu ska vi se hur detta ska gå. Jag måste sitta så långt ifrån. Har man frågor om vad som helst så ställ gärna det. Det är helt okej att göra det. Men bear in mind att jag är inte någon expert på vissa grejer. Utan jag kommer ju svara på vad som funkar för mig. Och vad jag har för tips och tricks i så fall. Så, blir det någorlunda jämnt eller? Ja, det duger. Kör vi in den och härdar den. Då fullhärdar vi ju den på 2S. Gör jag. Jag har inte hunnit göra så jättemycket layering i mina dagar. För att jag har inte tid att sitta liksom i min salong. Men jag kan ge tips om några layerings som jag tycker är ganska häftiga. Eller häftiga, de är lite fina. Och då har jag använt Shells in the Sand. Och Sparks Fly. Ska vi se. Shells in the Sand är ju den här som är väldigt korallig. Och sen har vi ju Sparks Fly som är också lite... Den är lite korallig, men den är lite mörk korall. Vilket gör att de här två tillsammans, du får en ljus bakgrund och en lite mörkare på. Så får du... Ja, det blir en ganska bra kombination. Svårt att förklara, den blir lite korallig. Sen är det väldigt effektfullt att använda en färg som heter... Nordic Lights, för den är lila i bakgrunden. Och den kan du lägga på exempelvis. Ja, jag har nog lagt den på Blue Moon och jag har lagt den på Purple Purple. Och då blir den lite olika lila nyanser. Det blir nästan lite så här vad heter det? En stjärnhimmel-effekt på det. Så, nu lägger jag vad heter min? Banana Clips. Ett lager ovanpå här. Och då kan man ju säga att den blev ju inte orange utan den blev lite... Ja, nu ser den ju väldigt orange ut. Hej Jessica! Kul att du poppar in. Då härdar jag den, även på den. Sen har jag gjort en med silverfolie och en med guldfolie. Och det kan man ju välja hur som helst. Nu tänker jag bara välja silverfolie för det var det jag hade framme. Ja. Och jag ska säga en till layering som är ganska häftig. Tango Passion och Moonlight and Roses. De här två, Tango Passion och en gammal Going Moonlight and Roses. De blir ganska roliga tillsammans. Det blir en väldigt mjuk, lila. Ja, åh vad svårt det är att säga. Ni får prova helt enkelt. Prova att göra det bara för det är roligt. Så, då var den färdighärdad. Och känner man sig nöjd med det så kan man ju liksom bara ha en design så. Så det var mitt första tips. Nu ska vi se vad Jessica skriver. Jag fastnade i en serie, men nu så är jag här. Ja, det är helt okej. Serier, jag säger att jag är serienarkoman så att jag förstår vad du menar. De här folierna...
som är från Nail Diva, som finns på ICG, tycker jag är väldigt bra. Det finns olika kvaliteter, det finns olika bra design på de här. Jag brukar oftast använda några som är bara enkelfärgade, för att jag brukar inte göra hela nageln med folie, utan jag brukar göra de här. Jag har exempelvis, här har vi en design man kan göra. Och då har jag använt den här Pink Shimmer Nail Foil. Den är ju från Lecenti. Så man kan ju bara, och den är lagd på, det här med suddigt igen. Den här är lagd på, nu ska vi se. Ja, Carnation Bliss ifrån den nya English Garden-kollektionen. Så kan man göra också. Att man bara duttar på, så det blir lite skojigt. Eller så ska jag bara lägga det så här nu. En del är tips också, om man vill. Om man är rädd att man trycker till och så får man en hel tumme med folie, och det vill man inte ha. Då kan man skrynkla till den här. En del gör det, jag gör inte det, men ibland gör man det. Och det jag skulle säga var att jag tycker de är bra, så jag brukar inte torka av den här sidan. En del gör det. Tycker man att man har svårt för att få folie att fästa, så torka av den här sidan med lite IPA. Eller top finish, som det också kallas. Så, på det kladdiga. Vad hände här? Vad hittar vi där? På det kladdiga lagret, eller på tacky layer, sticky layer, så gör vi så. Nu fick jag ju en hel tumme här, men det gör ingenting. Jag tycker det är lite effektfullt i alla fall. Så. Och så kan man ha det så. Det är också lite häftigt. Men du ser ju nu då att det här inte riktigt är samma, eller hur? Nej. För nu kommer tips nummer 3, blir det ju i ordningen då. Om man nu lägger matt topcoat på, så ändrar foliet karaktär. Så nu är det ju väldigt glansigt. Men man kanske vill ha lite metallic färg. Och då är det väldigt fiffigt att ha den här matt topcoaten. Ser ni direkt att den ändrar karaktär? Och det här gäller ju alla folie. Så att om man inte vet hur en folie ser ut som matt, så rekommenderar jag att prova det. Och så härdar vi ju den, såklart. Och den härdar vi ju i topcoat-härdningen, om du har kunder, såklart. Jag älskar personligen när man får så kallade folietummar döpt av Ina 2020. Ja. Ja. Det är ju roligt med folietummar. Ja, du är rolig, du, Jessica. Du har så roliga ord för dig när du gör live, så att jag får la bjuda på den då. Ja, och är man nöjd där, så har vi ytterligare en design att jobba med folie. Man kan ju som sagt fylla en hel design med folie om man vill det. För det här kan ju vara en väldigt häftig, vad heter det? Ett accentfinger liksom. Du har resten i Carnation Bliss, så gör du en med lite folie så här. Jag ska också visa er hur man kan använda folie på stämpling också. Det blir också väldigt roligt. Så. Nu tar jag lite IPA och torkar av den här. Hade jag velat göra något mer nu, så hade jag ju kunnat använda det kladdiga lagret här. Om man hade velat använda, man kunde ju ha lagt något annat folie på kanske, eller om man hade velat, om man ville ha blandat matt och glansigt, så kan man ju lägga det där på där. Men nu ska jag gå vidare och göra en stämpling. Det är mycket, mycket frågor om stämplingar. Och det är ju verkligen en vanesak, har jag förstått. För mig är stämpling ganska neutralt eller naturellt, och det är jätteenkelt för mig. Men jag förstår att det inte är det för alla.
Så, då tar jag denna. Är det väldigt utzoomat nu eller? Och på denna har jag ju använt två av dem. Jag har ju använt bland annat den här delen. Och så har jag använt den lilla diamanten. En sak man ska veta när man typ stämplar med källack, vilket är jättelätt. Och man, i mina ögon så behöver man inte köpa massa stämpelfärger. Utan för mig funkar det skitbra att stämpla med fol eller med källack. Jag stämplar bara med källack. Men det gäller att veta vilka färger som funkar. Och jag har gjort en stämpling som visar på. Jag har använt en stämpel här också och ska visa er sedan om hur man kan tänka när man väljer färger. Och det är därför jag kommer välja att stämpla med Powerful Hermetite som var ifrån, vad heter den nu? Någonting med Crystal Alchemy. Yes. Och inte svart, för man tror kanske att det här är svart. Men det är det inte. Färgen blir jättedålig när jag lägger den här så att ni får leva med det. Okej, jag kommer välja denna eftersom den har fått guld. Så nu får den silvriga, den här lilla fina. Okej. Eller jag ska berätta. Sen använde jag den här stämpeln och den har jag förstört. För att den är ju som man ser på bilden här, en kaleidoskopsstämpel. Så den är ju meningen att man ska kunna se igenom. Men det gör inte jag, för den har jag tvättat på fel sätt. Okunskap. Men jag gillar den här storleken. Det finns ju andra storlekar. Som jag tror att det var Maja som hade fram med den här också. Som är lite tjockare, lite större. Som är så här som man kan se igenom. Men jag har förälskat mig i den här lite tunnare och den funkar bra för mig. Och där är mitt enda tips att testa er fram. För att det kan vara jättesvårt att stämpla med en stämpel som man inte trivs med. Mm. Och fördel att stämpla med källack är att man måste inte vara så snabb. Man kan sitta och klaffsa lite. Det gör inte så mycket. Jag brukar kladda på lite så där. Skrapar. Jag väntar inte alls för länge. Sen har jag bara en vanlig pad som är IPA. Torkar av så att den blir ren. Nu ska vi se om det funkar bara för det. Nu hade det inte gjort någonting om jag bara stämplade på den här på tippen eftersom jag inte har någonting. Jag har ingen kund som har några nagelband och grejer. Men ett tips är att man kan använda en klädbordsrulle eller så använder man den här. Det har jag upptäckt på senare dagar att man kan göra. Och då bara duttar man så här, tar man bort dem, torkar av den. Så riskerar man ju inte få massa. Ska vi se. Nu kommer jag ta bort lite här som inte jag vill ha med. Det är ju också mycket lättare precision. Att man kan ta bort det man inte vill ha. Man kan också, om man exempelvis inte har en sån här design. Eller man tänker, men jag vill inte ha den här plutten i mitten. Då är ett tips att bara, men ta en sån här och så duttar du dit. Liksom. Så försvinner de liksom. Om man exempelvis har en, man kan ju ha någon platta med jättemycket så här. Så vill man inte ha fullt utan du vill bara ha några stycken. Då kan du plocka bort dem. Det är också väldigt tips. Vilken färg jag stämplar med Powerful Hematite. Ja, precis. Tack Jessica. Okej. Nu hade det ju då varit fördelaktigt om den här var see-through. Vilket den inte helt är. Jag ska se om ni kan få se när jag gör det här.
Men, nej, jag vill ha det mot andra hållet. Men ju närmare man kommer, jag stämplar jättelångsamt, för ju närmare jag kommer desto mer ser jag av nageln. Det. Nu härdar jag denna och anledningen, ja, vi kommer till det. Jag härdar denna. Anledningen till att jag var tvungen att torka av den här kladdiga ytan, för det hade man inte behövt göra faktiskt. När du hade ute din matta topcoat så hade du inte behövt stämpla ta du hade inte behövt torka av den kladdiga ytan om du bara skulle göra en enkel stämpling så som jag gjorde nu. Men om du torkar av den så kan du använda den kladdiga ytan i stämplingen att göra effekter av. Och det har jag visat tidigare. Då kan man kan använda glitter, så här finpigmentet glitter. Man kan använda Pretty Premium Pretty exempelvis från Light Elegance, liksom den här ice pigment, och man kan göra då foliestämplingar. Man kan ju använda, nu kommer jag använda svart för att jag vill ha den här lite svarta effekten. För det är ganska stor skillnad på de här två. Vi kan visa med dem. Just nu. Tycker jag. Och då använder jag bara denna svarta från Nail Diva också. Och trycker på. Förhoppningsvis så fäster ju det som man vill. Vill det till att man har torkat ordentligt. Ja. Det är inte alltid perfekt. Där har vi den. Du får det att se så lätt ut. Ja, Jane. Vi har ju pratat lite på chatt. Och för mig är det lite... Det är för mig... Jag har gjort det så mycket kan jag säga. Så att det gäller bara öva. Så att... Nu kan jag ju då göra en glansig topcoat eller en matt topcoat. Men jag tänker att jag vill ha en glansig topcoat. För då får man lite så här, både, lite av allt. Det var den. Slänger in den i ugnen, som många av mina kunder säger. Du måste tipsa om Mojo Collection Hinder 54 plattor får plats i den. Och den är med 50% nu. Hinder. Jag vet inte vilken det är. Men jag vet att det finns plattor på ICG som är bra pris på. För ni har ju ICG har ju tidigare haft Mojo. Det här märket som jag köpte min stämpel ifrån. Ja, ifrån er. Men är det 50% på den nu så är ju det är jättebra om man vill våga sig på att testa och stämpla lite. Det tycker jag. Ja. I den här designen så har du nu fått fler designs tricks i en. Alltså vi pratar om layering, vi pratar om alltså folie, att man kan använda det. Och man kan använda det på flera olika varianter. Alltså antingen gör du folie som det, du gör den matt topcoat. Du kan lägga folie på stämplarna. Jag har också visat stämpling och lite tricks med det. Här har jag gjort en stämpel också. Nu ska vi se vad en hold. Aha. Ja, att man får en sån här liten bok som du kan lägga alla dina små stämplar i. Ja, för att jag det har inte jag någon. Men det hade varit fiffigt. Ja, jag pratade tidigare om att man ska tänka på vilka färger man stämplar med. För ja, svart exempelvis är inte att rekommendera. Den är,
den blir blaskig och lite gråaktig. Så den är inte bra. Det är därför då man kan göra den här effekten som jag visade att man kan göra. Med att slänga på en svart folie istället. Så jag skulle ju hellre investera i en svart folie än att köpa en massa såna här stämpelfärger. Om man får lov att säga så. Så. Ja, och sen tycker jag det är väldigt roligt att kunna göra väldigt många olika grejer med stämpling. Och här är ju en väldigt enkel design. Välkommen Michaela, hej, vad roligt att du kom. Den här är ju också från den här 40th anniversary-grejen. Men det jag har gjort är att använda flera olika färger för att göra en ombre. En ombre-stämpling. Och jag tänkte jag skulle visa vilka färger jag har använt här. Då ska vi se. Då är det faktiskt Gypsy och Banana Clips. Jag har också använt Psychedelic. Jag har också använt Cerulean Sea. Som är väldigt blå. Och sen har jag använt Lush Topics. Lägg nu då märke till att de här är väldigt färgade. Det är mycket färg i dem. Om man exempelvis jämför med den nya Magical Topiary. Som kommer från den senaste English Garden-kollektionen. De färgerna kanske är lite för svaga. För hade du lagt den här Magical Topiary på en vit så hade du inte sett den, skulle jag säga. Så det är det man måste tänka på när man gör stämpling i shellack. Att ta färger som har mycket färg, som har mycket... Man kanske känner liksom att de inte... Oj, det blev inte så bra. När det blir lite så här blaskigt. Man ser nästan där kanske på sin stämpelplatta att oj. Ett annat tips är att prova alltid. För jag har en gammal ful kakelplatta. Och den är ju vit. Så om du stämplar på den så kan du ju alltid se hur det blir. Okej, stämpel. Nu ska vi se. Jag ska måla en tip här. Och då väljer jag bara att ta den här Lady Lily från senaste English Garden. Du kan ju ta Cream Puff om du vill det. Eller om du inte vill ha så himla vit så kan du ta den här Studio White. Man kan ju också för all del ha vilken annan färg som helst som bakgrund. Det är ju fördelaktigt då att kanske ta de här ljusa, pastelliga färgerna som ändå inte är så praktiska att stämpla med. Ja, jag tänkte som så, nu har jag hållit på här typ en halvtimme, men och den här kommer inte ta så jättelång tid. Är det någonting som man hemskt gärna vill se som jag kanske kan klara av och slänga ihop, så hojta direkt i så fall. För då kan jag kan avgöra ganska snabbt om jag kan göra det eller inte. Här är också väldigt bra tips. Rengöra den här då liksom på... Nu är det här inte sponsrat av Ullared. Det här är bara en sån här klädvårdsrulle. För anledningen att den här förstördes är för att jag har nog tagit någon slags... Ja, jag kan ha tagit Scrub Fresh, jag kan ha tagit IPA på. Men den har ju alltså varit genomskinlig en gång i tiden. Ja, hade jag gjort detta på en kund nu så hade jag lagt två lager med färg. Men jag tänker att ni förstår vad det är för färg under. Så jag hoppar direkt till att göra den här ombren. Nu har jag ju lagt det här i någon slags variant, gradient-variant här. Men det behöver man absolut inte göra. Man kan ju lägga dem huller om buller om man vill det.
Men jag tänker visa vad jag har gjort. Den här reflekterar ljuset. Så att det blir lite så här konstigt för er att se. Jag ser bara om jag kan ordna upp den när jag väl ska stämpla. Det här är ju nu då en väldig fördel med att inte ha nagellack eller stämpellack. För att nu kan den här, den gula hade väl kanske torkat för länge sedan här, vad vet jag. Oh, vad mycket det blev. Okej, nu öste jag nog på ganska bra bara för att ni är med här. Men okej, nu ska vi se om ni kan se. Stämpla, skrapa. Man kan dra någon extra gång om man känner att det blir lite tokigt. Så torkar jag av den. Okej. Det syns inte jättebra att se, så det är ledsen för det. Men, då brukar jag bara ta min stämpel och så sätter jag den där och så plockar den. Här ser ni då exempel på hur tunt det blir. Den gjorde jag snett. Så jag tänker att jag gör denna rakt. Missar jag lite på den gula här, men det kanske vi kan plutta tillbaka. Äsch, det är inte hela världen. Förra gången fick den rosa lite mer effekt. Och den här effekten kan man ju använda med vilken platta som helst. Du skulle ju till och med kunna göra en fjäril eller en blomma i den. I telefonen syns det toppen bra, men vad bra. Hej Maja. Tack, tjusigt, tack. Vad var jag? Jo, man kan göra, man kan ju ta vilken platta som helst och stämpla med och göra såna här gradings. En del lägger ju också att de bara duttar ut så här och så drar de. Då får de ju inte den här regnbågsgrejen som jag har nu. Jag brukar rengöra med Scrub Brush på de här faktiskt. Jag vet inte om man får det. Men jag tycker de tar bort smutset bäst. Så. Där var den. Och så topcoatar vi den. Och ett annat tips som jag tänkte gjort mig nu. Det missade jag ju helt nu. Det är ju faktiskt att kunna ta matt topcoat på den här. Det skulle jag ha gjort. Ah, ja. Men det är nog ganska bra effekt på det. Det hade varit häftigt om vi såg skillnaden här nu. Ja, inga requests. Härdar du mellan topp? Jag härdar så fort jag har ett kladdigt lager. Så när jag har stämplat så här där. Bara för att om jag penslar med toppcoaten på sen, så kan jag mycket väl pensla bort färg så att den blir utsmetad, och det är inte jätteroligt. Om du förstod vad jag menar, Elina.
Okej, jag har fått frågor om ombre heter det. Vilka hjärnsläpp. Det kan du väl lägga på ändå. Vad tänkte du på nu, Jane? Om jag kan lägga på topcoat ändå. På en ohärdad yta, tänkte du på. Eller vad menar du? Jag skulle inte rekommendera att göra det, för det finns ju risk att du då tar och kladdar ut det. När du penslar med din topcoat-pensel så vill du ju inte kladda ut det du redan har stämplat på. Återkom om du inte fick svar på din fråga. Ja, alltså jag har fått frågor då om, ja men, aha Jennifer, nu ville du göra en marmor. Jag hinner nog inte göra en marmor, men det är bra, då lägger jag det på listan över att saker man vill göra. Jag har däremot fått frågor om ombre. Ja, det är klart jag kan göra matta toppkotten över. Och det är faktiskt ett tips att om du vill ha en hårdare konsistens på din toppkot så kan du göra matta toppkotten. Bra tips, då gör vi det. Och lägg märke till att den matta toppkotten är gul. Men den blir inte det. Det är bara så den är. När jag öppnade min så tänkte jag, oj, den här måste ju vara gammal. Första gången jag öppnade den. Men sen fick jag lära mig att så inte var fallet. Utan den var sån. Okej. Jag såg av en slump också att Mette Stenberg. Hon la upp en ombre. En sån här baby boomer. Igår tillsammans med Creative Play. Och i den så pratade hon om varför hon inte gjorde det med shellack. Och jag förstår vad hon menar och jag håller helt och hållet med henne. För det är svårt att göra ombre med shellack. Jag vet inte om ni kan se. Men det blir inte perfekt. Och det blir det kan se lite gropigt ut. Som på denna exempelvis tyckte jag det blir svårare. Det ser lite gropigt ut kanske. Men det går. Men shellac har en annan sorts formula. Så att vad jag har fått höra är att shellac vill inte blanda sig. Men det går göra det. Men man ska vara medveten om att det är lite svårt. Och ett tips där det är ju verkligen att eventuellt lägga något annat ovanpå. Kan jag säga. Exempelvis glitter eller för all del om man har den fantastiskt härliga silver eller guld VIP. Nu väljer jag två färger som inte alls matchar varandra så jättebra bara för att ni ska få se. Men ett annat tips är också att använda färger som faktiskt matchar varandra så att de inte. Nu ska vi se. Så att de faktiskt inte. Det syns inte så tydligt om det blir lite fult, så att säga. Det får man också kolla så man inte fått en massa färg. Och jag vet att det finns ombrepenslar. Det är vad jag använder ofta. Inte så ofta, nu gör jag. Men man kan också använda en vanlig sån här pensel. Då kan man för fördel doppa liksom halva penseln med rosa och halva penseln med grön. Så man måste inte använda en ombrepensel. Jag vill vara väldigt tydlig med det. Men se till att ha den, att den är liksom spretig. Man kan också, ska jag säga, använda penseln i liksom färgen. Okej, nu ska vi se. Så, penslar man på bara. Och det här, att göra en vertikal, heter det va? Vertikal ombre är mycket enklare än en horisontal. Det kan jag säga redan nu.
Det blir lite coolt. Syns inte kanske så bra. Ja. Ja. Och när man har gör ombre, var beredd på att rengöra din kunds nagelband mycket. Framför allt när du gör en vertikal eller en horisontell. För då är du och kladdar på. Då borstar man ju liksom så här över nageln. Vilket gör att du kladdar ganska rejält. Okej, då var den klar. Då kör vi. Så, då är ju detta ett lager. Och min rekommendation är ju såklart att göra två lager. För att det är källlack vi pratar om. Det mår bra av två lager. Och det blir mer färg. Inte nödvändigt att bli perfekt. Ja, det syntes bättre när jag la den på bordet. Det var bra. Huvudsaken är att ni ser vad jag gör. Som sagt. Kladd, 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 kladd. Pensla, pensla. Man kan ju också vända på den. Jag urbild. Om man vill pensla det uppåt. Nu hade jag ju då exempelvis kanske lagt något glitter på. Eller för all del någon sån här, vad heter det? Pigment, kanske ett krom. Om man har något ljust krom så är ju det väldigt fördelaktigt. Jag har också sett att vissa penslar med de här ombrepenslarna liksom neråt och att det blir väldigt bra, men det tycker inte jag att det blir. Det är väldigt svårt att få det snyggt. Jag ska visa vad jag menar. Då tar de den här penseln och så börjar de här uppe. Du, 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 och så penslar de ner så här. Du, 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 du. Ja, jag tror att ni känner igen det. Att man liksom penslar på liksom så där. Och jag tycker att det blir väldigt svårt att göra så. Så jag brukar inte göra det. Jag brukar bara pensla så här. Och så får det liksom bli som det blir. Nu insåg jag att den här blev väldigt... Det är det här jag menar med att källack inte vill blanda sig. Då är lite för lite rosa. Mörkrosa. Och det här också då att när ni gör det här på en kund så inser ni nu att jag är i nagelbandet, jag är i nagelbandet, jag är i nagelbandet, jag är i nagelbandet, jag är i nagelbandet. Alltså, det blir det att rengöra. Så jag föredrar inte den här varianten. För den är väldigt mycket enklare att göra på tippar. Så jag kommer tyvärr inte avsluta den där, för att den blir bara kladdig för mig. Men den här, den är ju ändå helt okej. Okay. Tycker jag. Och då, jag är ju en sucker för de här Silver VIP. Så de gillar jag. Så jag tänkte bara avsluta med den. Jag vet att den är utdöende, tyvärr. Så finns den kvar så skulle jag rekommendera er att köpa den. Silver VIP Status heter den. Och jag förstår inte varför man
inte ha kvar den. Den är så fin. Den här finns både i silver och i guld. Fin, va? Men Jane, nu missade jag din lägg på ice. Ja, Marlene, bästa Silver VIP. Jag blir så ledsen i hjärtat när de gör sig av med färger som man älskar. Och den är ju top notch. Den går ju liksom inte att... Ja, den... Det är ingen färg, det är liksom ett tillbehör, höll jag på att säga. Men den... Den borde finnas, helt enkelt. Så! Jag hoppas att ni har fått lite idéer. Jag tänker plocka undan den här för att den är, det syns faktiskt inte, men den är jättestripig och den är gropig därför att den blir inte jämn. Så den ser lite skuggig ut. Jag vet inte om ni ser det, så den kanske ger ett falskt intryck av att den här faktiskt är bra. Men det är den inte. Så jag rekommenderar inte då vertikala, eller horisontella, utan jag rekommenderar vertikala shellack. Då kan ni verkligen lyckas också. Så att det här är vad jag har gett. Jag visat er idag. Jag ska bara ta ut den lilla. Nu hann jag inte lägga en topcoat på. Gör så, så kanske den kan få fokus. Ja. Ni ser ju skillnaden här om man har inte Silver VIP och när man har Silver VIP. Hur kan man leva det utan det? I don't know. Yes. Jag kommer spara den här liven. Jag kommer också, om man tittar på den efterhand, så ska jag försöka svara på frågor då. Eller om man har några frågor som man inte har ställt nu. Eller om jag faktiskt har missat någon fråga. Jag tror inte det, för jag känner att jag har sett er. Eller om det har buggat, det vet man aldrig. Det kanske kommer någon fråga efteråt. Och Jennifer, jag får väl sätta en kom ihåg-lapp på att göra en marmor nästa gång då. Får gärna specificera vilken marmor du önskar. Det finns ju några stycken. Men om det inte är några andra frågor nu så tackar jag för mig. Och så hoppas jag att ni har fått lite nya roliga idéer med er. Tack för idag!